Savannen utanför Mittuniversitetet är täckt av sten och löv. Inne är det prunkande grönska. Idag i Ett med naturen ska vi ta en närmare titt på distansstudenten. Som i många fall springer likt stressade gaseller när de väl tar sig till campus. Men under många veckor av året är mest lik sin kusin sengångaren. Härnäst följer nu en animation av en distansstudent som äntligen förstått uppgiften hen ska ta sig an. Distansstudenten kan föra sig med andra flockar. Men i sitt egna naturliga habitat använder det sig av primala läten och uttryck för att göra sig förstådda. Bilden har fryst. Hallå, bilden har fryst. Va? Studentlitteraturen är en viktig del i distansstudentens liv. Och där de inte köper kan du få låna på bibliotek. Ordet bibliotek kommer ifrån grekiskans biblo, som betyder att få låna andras fasttorkade handsvett. Studentlitteraturen delas upp i tre kategorier. Böcker som är obligatoriska. Böcker som faktiskt behövs. Och böcker som faktiskt läses. Okej, nu klassen, nu ska vi göra dans med matematik. Dans med matematik, klassen. Så nu, 1, 2, 3, 4. Dansa då, eleverna, dansa. 1, 2, 3. Subtrahera fyra. 1, 2, 3, 4. Subtrahera 4. Okej, likbent triangel. Kan jag få se en likbent triangel? Likbent, nej! Likbent triangel, sa jag. Likbent. Likbent triangel, sa jag! Likbent! Och nu är det matematikdans. Nu är det dans med binära tal. Bara binära tal. Så kom igen då. 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1. Likabehandlingsarbetet har kommit lång väg inom skolväsendet och skolvärlden överlag också.
Och skolan är ju då mer accepterande än den ska vara när de har varit de senaste 100 åren. Och det är väldigt viktigt för likabehandlingsarbetet att alla känner att ingen känner sig kränkt eller utanför eller av sin sexuella läggning, könsidentitet eller någonting liknande. Etniskt är ju också viktigt att man ska känna sig att man tillhör alla och gör alla samma värda enligt barnkonventionen som faktiskt är lag idag. Och här i kapprummet på skolan vi besöker just nu så träffar vi på Göran som identifierar sig som en bordslampa. Och Göran, det är ditt val, eller hur? Blir samma sak. Spelar ingen roll vad som är fram eller bak. Babylonisk talsystem är dagens Irak. Och Albert Einstein i en kajak. Ursäkta. Va? Det är tyvärr särskrivet i rollbesättningen. Vi söker en långhårig sjuksyster, inte en långhårig sjuksyster. Ja, tack för mig. Hör ni på studenter så ska jag för er berätta vad i skolan gjorde för länge, länge sedan. ADHD fanns ej då och ingen hade hjälpen. Läraren satte bråket i skambråren. Hur era mig som barn de var är värre tänkas kan. Men de hade ju ej fått stöd och hjälp i anpassningar. Hör ni här Skolverket så ska jag för er berätta om våran skola vi vill ha i framtiden. Där alla behandlas lika och en skola för alla. Där skamvråner sitter nu i barnkonventionen. Ujeda mig så bra det kan bli om vi alla hjälper varann. En estetisk lärprocess med anpassningar. Sing